Det känns väldigt tråkigt att säga det här, men det här kommer bli det sista uppdraget i Red Flag för den här gången. Jag hoppas att våra Viggenplan har gjort ett intryck på våra världar, att svenska flygvapnet kommer bli inbjuden fler gånger, kanske rent av med Gripenplan. Men nu har vi bara ett uppdrag kvar och det kommer att avgöra hur scenariot slutar. Alla vet att en förhandlingslösning i scenariot är nära och båda sidor försöker förbättra sin förhandlingsbord. Vi kommer att anfalla med i princip allt vi har. Attackflygplan kommer att flyga in till fiendens markstyr. Samtidigt som F-15-plan kommer att engagera fiendens försvar och mainstay-flygplan som primära mål. Som en liten extra försvårande åtgärd så kommer fiendens flygplan inte nödvändigtvis att registreras som permanent nedskjutna, utan när de har blivit träffade så flyger de till ett område som heter Red Region. Och när de har gjort det så kommer de att tillstånd att återuppstå. Detta gör det väldigt viktigt för oss flygplan som har lite svårare att försvara oss själva mot luftburna hot, att hålla oss i närheten av andra flygplan kan ingripa mot luftburna. Planen för oss Viggenplan ser lite annorlunda ut. Vi kommer flyga in längs med den vektor som vi tidigare flugit ut ur målområdet. Detta för att fienden ska förhoppningsvis att vi kommer längs med den vanliga vägen. Vi längs är där. Det är också där som F-15-skyddet kommer stärkas. När vi väl har nått brytpunkt D så kommer vi att vara mycket att så att vi ligger rätt i läge med Dodge 2. Vi kommer att anfalla med attackraketkapslar mot bepansrade fordon. Och Dodge 2 är ansvariga för att med lysbomber se till att vi ser målet i det fallande mörkret. Vi begärde egentligen att få utföra det här anfallet med last eftersom det skulle göra mer skada mot fienden. Men dessvärre har inte vi några bomber kvar och att använda Robot 75 Maverick ansåg det lämpligt. Samma sak med bombkapsel 90, vi har helt enkelt inga i lager. Så vi får helt enkelt gå in på det sätt vi gjorde med vårt uppdrag här. Det vill säga med attackraketkapslar. One pass, all ass. Man har inte riktigt annat val när det gäller attackraketkapslarna i alla händelser. I närheten av oss så kommer som sagt andra attackflyg att agera. A-10, Tornados, F-16 och F-18. Dessa har sina egna mål. Vi ska inte göra deras verksamhet då. När vi har anfallit målet efter att ha flugit in från B4 till M5 så kommer vi att exfiltrera längs med B6 tillbaka till Lincoln Airstrip. Därifrån kommer vi då att landa, tanka om och flyga tillbaka till Dallas för sista gången. Där drar Dodge 2 iväg för att vara med i den infernaliska trafikstockningen vi alla känner och älskar här på Nellis. Så det är bäst vi begär tornets tillstånd att starta upp planet. Dodge 1-1, request startup. Dodge 5 där. Ska vi bara vänta på att planet är redo att köra. Sen så ska vi svänga in efter Dodge 2. Och helt enkelt till att vi ligger i bästa läge för att följa efter dem. Anledningen till att det är viktigt är för att de kommer att belysa målet för oss. Och då är det inte världens bästa grej om vi faktiskt missar att vara med dem. Sen ska vi också se till att två
1 tror jag det är. Vi ska mata in. Ground crew, du kan koppla ur elkraften nu. Copy. Och att se, vi vill taxa till banan. Dodge 1-1. Request ground power now off. Utmärkt. Dodge 1-1. Clear to taxi to runway 3. Path 2. Då sticker vi. Det är bara att taxa till banan och kolla oss lagom efter Dodge 2 där borta då. Så, borde allt vara blended, tycker man ju. Visserligen så hamnar vi nu i den trafikstockning jag i princip hela veckan har undvikit. Men det finns inte så mycket att göra åt den saken, jag är rädd, utan vi får helt enkelt taxa in där och vara beredd och hänga på Dodge 2 och inte tappa bort dem helt enkelt. Även om vi kan använda oss av time on target för att avgöra när vi ska vara över målet, så föredrar jag ändå det här sättet, jag ska vara helt ärlig. Det är bättre att ha visuell koll på vart de är någonstans, så att vi kommer in rätt. Sen behöver vi inte ha dem i bokstavligen visuellt avstånd, utan det räcker med att vi har en hum vart de är någonstans. Så att om vi vet att vårt avstånd till dem är en minut flygtid, ja men då ligger vi rätt till. Dessvärre så innebär det också att vi får stå fast i den här förbannade trafikstockningen som jag inte gillar överhuvudtaget. Som sagt, jag har alltid varit noga med att starta relativt sent för att vara noga med att vi inte ska fastna i den här trafikstockningen. Nu gör vi det i alla fall. Därför att jag vill som sagt hänga på Dodge 2 redan från början och inte bara vid uppsamlingspunkten. Istället så är det logiska att vi hänger på Dodge 2 borta vid uppsamlingspunkten istället. Men i just det här fallet så känns det som att med tanke på det fallande mörkret och allt det där, så den där solen kommer inte vara över horisonten allt för länge till. Så månen är redan uppe också. Dodge 2-2 tar banan. Gå på bromsarna. Nav. Dodge 1-1, you are clear for takeoff and ready. Climb 3-0-0 at QFE 28.06. Full gas. Dodge 2, Apple. 3, 2, 1. Roterar. Eller uppställ. Alla system är klara att köra. Thank you.
och Maximil. Det är bara en lugn flygning upp längs med Salic Corridor till uppsamlingspunkten då. Och jag misstänker att det kommer att ha hunnit bli mörkt då vi kommer dit. Dodge 5, push west. Dodge 1, pushing west from waypoint 2. Pontiac, pushing from waypoint 2 at 30,000. Det är nu mycket viktigt att vi styr mot brytpunkt 3 och håller god koll på var Dodge 2 är någonstans. Som sagt, de fäller ju lyse åt oss. Bränslestatus ser okej ut. Vi lägger oss på kurs mot brytpunkt 3 och när vi gjort det så kommer vi att försöka ta reda på var Dodge 2 finns någonstans. Vi borde som sagt ligga ungefär en minuts flygtid efter dem. Det är acceptabelt om vi ligger lite kortare, men helst lite längre. Vi måste ha deras ljusbomber för att den där solen är på väg ner. Den kommer försvinna bakom horisonten när som helst. Boan, bekräftar att du ligger på kurs. Pontiac 3, that's it. Hawk 2, that's it. Attackföretagen börjar rapportera in att de är klara för strid. Vi befinner oss fortfarande lite väl långt bort från brytpunkt B för att gå fenster in. Vi kommer försöka börja gå fenster in någonstans runt brytpunkt 4, är det tänkt. Och då kommer jag också detachera min roteman som jag inte ser. Det är, om allt går som ska så ligger vi just nu i läge för att Dodge 2 ska fälla i tid. Om det inte gör det, då har vi problem. Därför att det är själva hur mörkt det är. Vi kommer ha svårt att se eventuella måltavlor. Vi får också hoppas att Eagle-planen är segerrika i sina strider. Om inte är det, då kommer vi ha ett problem där också. Just det, vi ska bara ha så lite problem som möjligt. Hela problemet med att vara time on target är tillräckligt utan att blanda in SU-30 i leken. Dessutom luftvärnet, men Uzi kommer att hantera luftvärnet. Förhoppningsvis så kommer Uzi att hantera luftvärnet innan vi tar oss in i området. Jag är också lite sur över att de håller tillbaka F-16 och Hornet-planen. De finns just nu bakom oss. För att de planen är egentligen det bästa hopp vi har när det kommer till närskydd mot fienden. Vi befinner oss på väg mot brytpunkt 4 som inte är långt bort alls. Vi kommer att ha hjälp av terrängen på väg dit. Så det blir något så roligt som att flyga lågt i mörker, vilket de flesta av er nog kan väl förstå inte är speciellt roligt alls. De ni ser just nu, vi befinner oss egentligen bakom det där berget, vilket är jättefördelaktigt ifall någon riktar in en robot mot oss, men inte är lika fördelaktigt eftersom vi nu behöver ta oss över det där berget. Och jag vill inte riktigt använda efterträningskammaren. Det uppskattas, UZ-1, ge dem ett helvete. Egentligen så är det enda som skulle behövas är att någon liten ryss står i bergen med
Manpads, men det verkar inte riktigt som att Stormakt Röd har lärt sig av det där lilla kriget. Vi går i alla fall fenstin, vi bryter på 4. Och vi får också hålla god utkik framåt så att vi inte springer in i någonting vi inte borde. Dodge 1-1, focus, bra, 242-450, at 30,000, flanking. Uzi 2, in front of northeast, engaging SAM. Vår höjdmätare är inställd på målområdet, så förhoppningsvis ska vår höjdmätare vara tillräckligt tillförlitlig för det här uppdraget. Uzi 1, tally, artillery at Forza 20943. Det är höjd något. Dodge 1-1, focus, pop-up group 305418 at 7000. Inte bra. Inte bra alls. 305, de är alltså det hållet som 18. Det går ännu lägre. För er som inte pratar AWACS så rapporterade de in fientligt flygplan åt det där hållet. Åtminstone ett, men flygplan i det här flygplan tenderar att inte flyga ensamma. Så jag kramar marken just nu i hopp om att så... Defending Sam at Forza 1-9-6-4-4. Nå, den är som skjuter på... Kill Sam at Forza 2-2-5-4-9. Uzi 1, in front of northeast, engaging Sam at Forza 2-2-2-4-7. Jag har väldigt stort med att jag flyger någonstans. Jag vill också hålla koll på vad i helsike det är som är i närheten av mig. Jag gillar inte vad det än är som är där borta. Jag gör undan manöver. Jag vet inte vad det är vi har framför oss nu. Vi fortsätter in mot brytpunkt 4. 2, rockets away. Okej. Dodge 2, running in from below. Fan också, vi är försenade på målet här alltså. Jag lät det här ta lite för lång tid. Dodge 2 är i alla fall på väg in med... Dodge, min roteman avfyrade sina raketer utan att antagligen ha hjälp från lysbomber, så... Vi går vänster in för egen del. Vi tar den sista delen med så lite navigationshjälpmedel vi kan. Vi ligger i och för sig rätt bra till. De har inte rapporterat att de har fällt sina facklor ännu. Det är faktiskt en fördel för oss. För så länge som de inte rapporterar att de har fällt sina facklor ligger vi någorlunda vettig tid. Ja, helsike. Manuell ändring till brytpunkt. 15 km till brytpunkt. Ford 4 coming east, south of the airfields. Det ser ut som att bara flygplan och inte facklor som fälls. Det har blivit rejält mycket mörkare nu. Där! Fan också. Det är inte att... Jag hoppas inte att det där är våra lysbomber, men i sådana fall ligger de fel. Det kan också vara facklor från... Nej, det där är lysbomber. Helsike. Dodge 2, flash away. Optimal wet.
Om det där är lysbomber så ligger de fel. Jag vill bara ha... Nej, där har vi egna lysbomber. De där missar fan också. Ja. Vi skrämde ryssen i alla fall. Vi går mot B6. Jag är bara besviken på mig själv. Det där borde jag gjort bättre. Eldgivning. Full fart. De skjuter på mig som fan här alltså. Full fart mot B6. Vi tar oss ut härifrån. To RTB. Både du klarat att landa tillbaka. Vänd du rätt lugnt över målområdet. Alltså, det är därför jag är besviken på mig själv. Jag borde ha gått runt och tagit mig tiden att göra det där raketanfallet ordentligt. Men det kommer att svepa in en massa F-16s, F-18s och A-10-or i det där området. Så jag skulle inte riktigt känna mig allt för besviken på den punkten, om jag ska vara helt ärlig. Jag stiger något för att undvika uppenbara problem, så att säga. Och... Jag kan bara inte släppa det faktum att jag slarvade med raketanfallet. Jag gick inte ens in i en ordentlig attackdykning. Jag visste inte ens vad jag försökte anfalla. Och med attackraketer har du egentligen bara en chans. Du får inte så mycket mer tid än det. Och om du tittar, om man tittar bakom planet där... Lysbomberna hänger fortfarande där. Jag hade mer tid, men när du applicerar den tidspress som lysbomber innebär, så jag gjorde helt enkelt inte allt korrekt. Jag får helt enkelt leva med att sista uppdraget på Red Flag blev ett misslyckat för egen del. Vilket är intressant. Därför att ni som kommer ihåg det första uppdraget vi flög som en del av en större formation här på Red Flag mot ett motsvarande mål också med attackraketer, missade jag också målet. Så jag tror att vad Red Flag försöker säga till mig är: använd inte attackraketer. Mörkt över Nevada-natten som en vålnad. Det kan vara en idé att se till att folk ser oss inför landningen. Vi vill ju inte att tvåan och min roteman kommer in för att landa och så ser han oss inte. Dessutom så är det bara hövligt. Det är en civil flygplats vi landar på. Så om vi nu bara hittar sagda civila flygplats då. Jo då, den är rakt fram nedanför oss. Vi får hoppas på att någon tänkte på att tända banbelysningen bara. Det är också en fördel med ifall vi ska vara synliga så att de vet att det behöver göras. Jag ser banbelysningen komma igång där nere, så det ska inte vara något problem. Ska fälla en fackla så att... Betjäningen där nere vet att jag är på väg in för att landa. Vi har inte riktigt kommit på ett system för hur vi skulle gjort om jag, ska vi säga, hade spenderat alla mina facklor. Men under just det här uppdraget så
alltså återigen förvånansvärt lugnt, men luftläget verkade vara kontrollerat av våra Eagle-plan trots de aningen strikta reglerna för rött flyg. Det kommer bli intressant att se det på briefingen i... Det är i alla fall en fördel med att vi startade på kvällen. Briefingen kommer inte vara förrän framåt lunchtid imorgon. Så alla piloter kommer kunna delta och framförallt så innebär det att vi kommer kunna slå upp oss på tältsängar och även inte nödvändigtvis flyga hem i natt. Jag har inte bestämt mig om jag ska flyga hem i natt eller inte. Jag känner att jag kan ha fått för mycket av den varan i det här uppdraget. Utan jag tror att det blir en tältsäng och så en amerikansk frukost och så sen så flyger hela Dodge tillbaka som en flottilj helt enkelt. Det är lite intressant. Vi flög hit med 8 Viggens men vi har aldrig någonsin ställt upp med mer än 4. Det är lite frustrerande. Eller i och för sig, det kan vara något uppdrag där vi ställde upp med mer än 4. Men 4 har liksom varit det antal vi har ställt upp med. Ökar fart. Ah, just det. Man får inte riktigt en korrekt bild av hur landningen kommer till om man inte fäller ner den där glasskivan som siktlinjen. Anton. Jag är inte ett fan av nattlandningar för övrigt. Ni kan spekulera varför om ni vill. Jag tänker inte göra mer än att helt enkelt sätta ner den här kärran. Lite väl mycket åt sidan där, men... Ja, just det. Och så full gas för att reversatorn ska göra sitt. Och sen så drar ner gasen till idle för taxa. Kunde varit en bättre landning, kunde varit en betydligt sämre också för den delen. Men planet är i alla fall i fullgott skick. Så det är vad jag kommer säga till mekanikerna när vi kommer fram. Om någon av dem är vakna, det är en öppen fråga huruvida någon av dem verkligen har stannat vakna för det här. Men jag antar att de borde ha gjort det om inte annat. Det vore dålig stil av dem att ligga och sova. Jag menar, uppdragsprofilen säger egentligen att vi ska att en av oss ska flyga hem omedelbart. Men som sagt, vi har fått information från amerikanerna att det egentligen inte är nödvändigt. Och så slutar mitt uppdrag på Red Flag. Lite av en antiklimax. Jag hade hoppats på att vi skulle utföra vårt uppdrag på ett betydligt lättare och effektivt sätt. Men så blev det alltså inte. Ställer upp huvudet. Så Red Flag började alltså med att vi missade våra attackraketer. Och för oss så slutade även med att vi missade våra attackraketer. Passande på sätt och vis. Det är bara just nu för oss att njuta av den nattluften här. Och vänta på resten av Dodge. Bara för att Red Flag är över betyder det inte att vi inte tar en titt hur det har gått. Och i det här fallet så ser jag inte riktigt fram emot att se resultatet, men det kommer bli intressant oavsett.
Här har vi då formationen av attackflyg, B1-or, tornadoplan och även då Dodge 2 som skulle fälla fallskärmsljusen framför oss. Det är intressant att notera hur mycket problem mörkret ställde till med när det kom till min uppfattning av situationen. Men än så länge så fungerade själva flygandet bra. F-15-planen sticker framåt här för att engagera SU-30-patrullerna. Och vi stötte ju inte på några jaktplan under stridernas gång. Så jag skulle säga att F-15-planen hade här varit mycket effektiva. Men det är svårt att avgöra faktiskt. Därför att vi attackflygplan hade ju faktiskt en rapport som sa att flygplan var på väg in mot oss på en vektor där de gott och väl kom in och något av sånt. Så just den saken ska bli väldigt intressant att se i just den här briefingen. Hurvid vad som egentligen hände med den saken. F-15-planen befinner sig i alla fall i fullständig storstrid här borta. Massor av robotar i luften. Varav en av robotarna passerar väldigt nära tornadoplanen men verkar inte ha varit riktad. En SU-30 verkar sticka ifrån själva stridsområdet. Kanske rent av träffad av tidigare vapen. Men F-15-piloterna verkar främst fokusera på att dumt nog flyga in över markstridskrafterna och därmed göra sig till mål för luftvärnsrobotar, vilket är fullständigt idiot. Här så har vi vad vi antagligen blev varnade för, och det är en SU-30 som befinner sig nere på vår högerflank och som dessutom efter undanmanöver gått ner på låg höjd och går rakt in mot Dodge 2. Och av någon anledning så verkar de ha inte riktigt brytt sig om Dodge 2, utan de fortsätter på lägsta höjd samtidigt som F-15-planen engagerar Mainstay-planets eskort. Dodge 2 får i alla fall känning på SU-30 verkar det som, för de gör något. Här gör vi vår undanmanöver. Och det verkar inte bättre som att vi såg en explosion som måste kommit från SU-30-planet, men den försvann ju. Så vi tar oss därifrån och hamnar intressant nog i perfekt läge efter Dodge. Vi kan inte klaga på bristen på fallskärmsljus, därför att det fanns ingen sådan brist. Utan i själva verket så visade det sig att vi fick väldigt bra belysning. Här så fälls då de första lysbomberna. Och det är också här som min rotorkamrat har redan anfallit med flera raketer. Och här kommer då jag in för anfallet. Här stannar lysbomberna. Och här fälls ytterligare en lysbomb. Samtidigt som en B1 fäller en massiv bombsalva över den större formationen och missar också en hel del. Vi missade dock inte. Jag vill spola tillbaka det där lite. För vårt eget anfall var inte en fullständig misslyckande. Utan vi skjuter. Och visserligen så träffar vi inte rakt på, men vi skadar åtminstone en stridsvagn. Varpå vi sedan försöker att ta oss ut härifrån. Om vi sen pausar, där blir vi beskjutna av kulstridsvagn. Om vi sedan pausar så har vi dessutom fiendens mainstay här borta. Men intressant nog verkar F-15-planen som befinner sig under inte riktigt... Alltså det finns massor av F-15-plan som är i eldläge att skjuta ner den där mainstay-planet, men inte gör det. I alla händelser, vi sticker därifrån och lämnar åt A-10 och B-1 att anställa så mycket förstörelse som möjligt bland markförbanden. Och det gör de väldigt bra.
Det sista jag har att säga om det här uppdraget, det är att jag är lite besviken över att vi använde attackraketer. Jag hade föredragit att vi skulle använda Robot 75 eller bombkapsel. Därför att just nu så med två stycken flygplan som fällde lysbomber och sen med två flygplan som anföll med attackraketer och dessutom fick välja fritt. Vi hade inte ett specifikt mål att anfalla. Vi fick välja fritt. Så känns det som att vår eldkraft var malplacerad. Hade vi burit Robot 75 så hade vi åtminstone kunnat anfalla fler än ett mål vardera. Och dessutom så hade inte Robot 75 ställt samma krav på lysbomber. Man kan använda den infraröda sökaren till att hitta mål. Samma sak med bombkapsel 90. Fiendens position var känd. Att då skicka in fyra stycken flygplan med bombkapsel 90 hade varit en mycket effektivare metod. Så det var de punkter jag förde fram till planeringsstaben för Red Flag angående Viggens deltagning i just det här uppdraget. Och de medger att det hade kunnat göras bättre och att Viggens kapacitet hade kunnat tagits mer tillvara. Det sagt så var övningen fortfarande värdefull i och med det att vi fick god insikt i hur stressfullt det kan vara att flyga på natten då man dessutom behöver ha time on target. Jag kan ju vara den första som säger att jag föll för den stressen. Jag fick inte in de träffar på målet jag borde ha fått. Och anledningen till det var för att jag var rädd för att fallskärmsljuset skulle försvinna. I alla fall, vi piloter kommer ha ungefär en och en halv dag med debrief innan det är dags att flyga hem. Och vi kommer antagligen att ha många rövarhistorier att berätta på flottiljen där hemma. Och jag kommer sakna Red Flag. Det har varit en väldigt fantastisk upplevelse att flyga som en del av en större anfallsformation där alla har gjort sitt så att säga. Och det görs inte bättre av att vi utan tvekan utsågs till vinnare i den här uppsättningen av Red Flag. Och det är inte garanterat har jag fått höra. Utan att det verkar som att de två styrkorna åker på pisk fler gånger än vad som är allmänt känt. Oftast för att man numera även roterar vilka flygplan som deltar i Red 4. Men vi hade turen att spela ett strikt Blue vs Red-spel. Så vi stötte inte på F5-or, vi stötte inte på Aggressor F16 eller motsvarande, eller Aggressor F18. Vi hade ett lugnt och fint Red Flag som jag förhoppningsvis kommer ha lärt mig någonting av.